väg till Stockholm, till en hamn som jag vet inte vad de heter riktigt. Värtahamnen. Värtahamnen. Och så ska vi hoppa på en båt som heter Silja Line. Och jag ska inte Jakob, det här ser väldigt roligt ut där i lilla bilen. I alla fall så ska vi åka med en ny generation som har en sån här satsning med att det ska vara 2000 ungdomar på en båt och massa bra grejer och så. Och det ska bli väldigt kul, eller hur Jakob? Där är Jimmy, han sitter och sover. Och längst bak är Johan och Albin. De coolaste är längst bak. Vad det alltid varit. Så ja, det var en hälsning för oss. Vill du lägga till något? Nej, men vi kommer upp till dina frågor många gånger. Jag har bara delat en sån här buss. Jag känner mig väldigt hemma i en sån här stor buss. Det är en gammal Ford Transit. Eller ja, den är inte gammal, men det är en Ford Transit i alla fall. Det är en barndomsbil för mig. Så jag tror att det är bra bilen i alla fall. Känns det bra att köra? Ja, den är lite buss sådär, va? Men helt okej. Det beror nej. Okej, men då säger vi hej då. Hej då, plaggen! Hej då, plaggen! Så får jag också säga hej då, plaggen! Hej då!